Inspelning. Check. Ja, tjena och passa, tjena den one. Jättemycket, välkomna ska just du där vara tillbaka till en helt ny video. Här på den dag som ni ser framför på skärmen, så ska vi äntligen reagera once again. Men idag så ska vi reagera på hackers, fuskare ute som vi inte tycker om. Fuskare förstör allt. En grej man kan fuska på, det är när man kör offline, för då förstör man inte för någon. Du kan köra typ GTA fast köra offline, eller Sims eller vad som helst. När det är offline så är det helt okej att fuska, tycker jag i alla fall. För du liksom, du gör det för din egna vinning, utan du förstör inte för någon annan liksom. Det är helt okej tycker jag. Men när det är online så förstör man för andra, och liksom, det är inte nice. Det är inte nice alltså. Så hörni, dra like på den här videon. Om ni drar like så kommer ni få 5 års lycka. Hur grymt är det? Så likea nu, jag väntar. Den är fortfarande grå. Den ska vara blå. Nice, tack så mycket för din like. Och en sak till som jag har sett, det är ungefär 50-60% som inte prenumererar på min YouTube-kanal, som kollar på min kanal. Så dra jättegärna en sub, för det är helt gratis. Och dra på notiserna, för det uppdateras otroligt mycket, det hjälper mig jättemycket. Så gör jättegärna det. Jag kommer också ordna en fet giveaway snart, så missa inte det, kommer bli nice. Och då måste du ha sub liksom för att kunna vara med i giveaway. Så boom, subba nu, slipper jag det sen liksom. Så hörni, today we are gonna check out some hackers. Eller säger man. Det kommer bli awesome i alla fall. Och by the way hörni, by the way, tjubre. Och by the way hörni, ni får jättegärna kommentera nedanför här om ni själv har sett på en hacker. Du har också gjort, men det var väldigt, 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 väldigt länge sedan. De har dock ett bra anti-cheat-system som gör så att liksom ingen kan fuska. Eller det går ju, men det är väldigt sällan man möter fuskare nu för tiden. Men hörni, in med skitsnack. Nu kör vi, nu kollar vi på videon helt enkelt. Nu kör vi, let's go! What the? The cheater in a game, dude, I'm dead. Vad händer? Oh ja, han bara flyger upp luften. He's hitting me with his quad. Yeah, look in the fucking sky, bro. När jag mötte fuskare var det ju aimbot. Och så var man se Tifus vi också. Fucking come get it, pussy! I killed him. Oh, the fool! I just killed the cheater. That's yeah, dude. Bro, what the fuck, dude? Who the fuck did I just kill? Yo. What? What was that? Wait, you're muted, dude. Oh. What's going on? There's a hacker. Oi. Yeah. Shit. That's actually... The best day of them are dead hackers. I fucking broke him! Vad? Hey, motherfucker! Jag måste sänka detta. Holy shit, fuck då. Oh my god, det sjuka som är med om. You fucking wrecked! Alltså, den här rekommen ska jag också haft lätt, alltså. What the fuck? Men det kommer han igen! What? Va? You want it again, little bitch? Huh? Är det samma person? Eller va? Fattar ingenting. Like this shit? You can respawn. Respawnar de? Ja, det gör han, kolla! Respawnar! I'll spawn you all day, kid! What? God, my IQ is so high! What the fuck is Epic Games doing? He's gonna try to respawn you, what you do, bud? Come get it! Vad är det för fusk? Hur är det ens möjligt att kunna respawna? I'm farming you. What? Killed the same guy 4 times, Epic Games. Killed the same guy 4 times, Epic Games. Well, there goes Trevor's down for like 8 times in a row. He's hacking. Okay. Take him serious, he's hacking. Det var det jag fick på mig. Det var liksom, wait. Det var liksom inte ens Fortnite one thing, utan då var det fuskare. He can't build. De hade liksom inget bra. Okay. De hade ingen bra anti-system i alla fall. Is that the guy? Oh, what? Oh, there's a hacker in the what? Game. Alltså, jag skulle ha skjutit ner mig om det hände, alltså. Alltså, vad är det för fusk? De flyger runt som... Jag fattar inte hur de kodar in fusk, alltså. Det är ändå sjukt när man kan göra sånt här. Kolla! Bro, this guy's popping off 19 kills. Men vad? Yo, he popping off! Wait, he died! Han dog! Yeah, he's fucking... Where are you? I'm in the roof where you were. Don't Bill, just get me! What is... He's shooting through the... Fuck! Va? Kommer... Finns det... Alltså, finns det allt? It went through, that went... Look at him, look at him! Alltså, kommer ju allt, kolla! Hur är det möjligt att man kan göra sådär? I'm doing it Jag fattar inte hur de kan koda in det där, alltså. Det är helt sjukt. Helt sinnessjukt, alltså. Fattar ni det där? Det är något, alltså, what? Vad är det som händer? How is he doing that with a pistol?
aimbot. 100% aimbot. Eller aimkey. Det behöver vara aimbot, det kan vara annat också. Det kan vara typ att de får sikte på kroppen hela tiden, inte bara huvudet. Det finns så många olika fusk, alltså. Jag vet inte vad allting heter. Oh, det här har dock jag varit med. How many those are shield? Nej, det är ingen fusk. What am I dying to? Jag har dock inte varit med om det här. What am I dying to? Jag har provat som varit med om det här. Right. Han tar bara HP. What the fuck? Han tar bara random. What just happened to me? Random HP. Oh, what the fuck? Oh, what just happened? Jag kommer också länka den här videon i beskrivningen. What just happened to me? Om ni inte liksom vill se mer reaktion, utan ni kan bara kolla videon. Oh, he's back in the fucking game, man! Alltså jag älskar när folk blir sur. Jag blir också sur. Och det är kul att folk blir sura. Ni måste hålla med om det. Ja, tänk elva. Karma! Many 2019, but oh, he's what? Is he ballooning? I deserve this, guys. Let me die. What? Wait, det är till den där fusket när man liksom skjuter genom väggarna. What the fuck? Alltså, fan. Va? Jag har också tappat också HP. Jag fattar inte. Jag skulle också bara, what? Alltså, va? Are you fucking kidding me, dude? Alltså, jag skulle bara, ja. Hörru, vad gör du? Det är fan att fiska, okej? Fattar du det? Ja. Åh, oh, hör bra, hör bra! Hi! Har du gett? Jag har inte kollat in det så här. Reaktion. Oh my god, alltså. Oh my god, that aimbot though. Holy shi, mannen. What are we doing now? We throwing? Kolla det här. Oh my god! Vad är det där? Han tappar ingen HP. Va? Åh, han dödade typ hela servern med sin vehicle. Kolla, han är under jorden, han är under marken. Och bara tja, jag är fuskare, hör du bra, hi. Då har du 48 pers på typ en sekund. Jag fattar inte grejen, hur funkar det? Right here, right in front of me. Fett skumt alltså. He's cheating. Oh is my it? God, yeah. Alltså. Where's your other fish want him and die? Right alltså, there. Hur kan det vara så kul att fuska? Fattar inte det? Var det inte att någon... Ja, han får se han med. Alltså, var det inte för att, vet du, det är något land, när man fuskar så kan man byta ut såhär och gå in i fängelse typ, va? Jag kommer inte ihåg vad det var. Det var typ Thailand. Recruit 259 has enabled island edit. What? What the hell? What? Island edits? Va? Oh, okej, okay, jag kommer flygande och bara, tja, vad händer? Alltså, kolla! Hon åker runt och flyger, va? Alltså de måste typ såhär... Ja, jag vet inte... Jag får fortfarande såhär chock typ, hur de gör typ. Yeah, they look a little Yeah. He's hacking, bro. He's on me. I can't. Nej då, han fuskar inte. Kolla nu. Nej, kolla nu. He's not hacking. Nej då, kolla. Han har ju bara bra aim och slackar nu. Han är bara bra liksom, alltså, vad menar du? See, kids are such losers, bro. Like, what, who? It's like, you know, jag håller med den här killen alltså. Today jag fattar I'm inte. Gonna wake up, little bowl of cereal, and hack in the pop-up cup. Let's get it, bro. Why does ping have to be a thing, man? What in the job. World? What the? What? Oh, I had a roof above me. Aimboat. Aimbot. Oh, he's hacking, bro. Vad är det? Wallbang? Jag vet, vad är det? Vad heter det fusket ens? Jag fattar inte vad det heter. Jävlar det blev. Alltså. Alltså, ja. Look at him just, look at this. It's when he cracks him, dude.
Wait, hold on. Let's go. Look at this chat. What a loser. What a loser. Oh my god. Oh. Det bästa är liksom att döda för skrämman bara. I hack for fun XDR literally gets destroyed. Legit. He builds like a bot. Oh my god, I feel so bad. He wants to be good so bad. Okay. Wow. Whoa. Det ska man inte ge dem uppmärksamhet man gör det nu. Whoa, what? He's a hacker. Zip line bug. OK. Det är legit. Det är lugnt, han. Det är inget fusk. Vad snackar du om? Jag vet inte, exakt. Alltså allting också. Kolla. Kolla, det är sjuka som är med om. What the fuck? Va? Det där är inte ens... Va? Dude, this guy's cheating, bro! Just det, hade det tid för just problem. I knew this guy was fucking cheating, man. Det var kanske turnering nu, eller så kval det var det här. Så först var det många som fuskade typ, och dödade dem och streamsnipade dem. That's him. All right. Oh my god. Ah! Come on, Daquan, stop using editing, dude. It's not fair. What? Hold on, bro. Dude, hold that a time out, dude. Up. What? No fucking way, dude. There's no fucking way. No fucking way, dude. Holy, there's no actual way in fuck. What are you talking about, dude? No way, bro. All right, då är det slut då nu. Vad tyckte ni om den här videon? Får jättegärna dra en tumme upp videon och kommentera om finkast av vad ni tyckte. Och kommentera också, har ni också mött någon fuskare? Så kommentera jättegärna, berätta liksom historien på vad det var. Eller vad som hände, när det var, vilken season och sådana saker. Glöm inte bort att checka in, vi kommer där och där. Och glöm inte bort att prenumerera på min YouTube-kanal som kommer här. Så finns det mycket att säga. Så hörs vi och ses vi i nästa video. Ha det bra nu.